långfredagsgudstjänst med psalmen 137. Den kärlek du till världen bar, ett evigt kors det gav. Din kärlek smärta bar du än, ut ur din öppna grav. Men korset är ditt i förbrand, i skonade din egen son utan för vår skull utgivit honom till döden på korset. Sänd din ande i våra hjärtan så att vi litar på din nåd och får leva i dig för evigt. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Hör Herrens ord denna dag som är långfredagen. Vi följer Matteus-serien. Först den gammaltestamentliga läsningen, så skriver profeten Jesaja. Vem av oss trodde på det vi hörde? För vem var Herrens makt uppenbar? Som en späd planta växte han upp inför oss, som ett rotskott ur torr mark. Han hade inget ståtligt yttre som drog våra blickar till sig. Inget utseende som tilltalade oss. Han var föraktad och övergiven av alla. En plågad man, van vid sjukdom. En som han vände sig bort ifrån. Han var föraktad, utan värde i våra ögon. Men det var våra sjukdomar han bar. Våra plågor han led. När vi trodde att han blev straffad, slagen av Gud, förnedrad. Han blev pinad för våra brott, sargad för våra synder. Han tuktades för att vi skulle helas. Hans sår gav oss bot. Vi gick alla vilse som får. Var och en tog sin egen väg. Men Herren lät vår skuld drabba honom. Han fann sig i lidandet. Han öppnade inte sin mun. Han var som lammet som leds till slakt, eller tackan som är tyst när hon klipps. Han öppnade inte sin mun. Han blev fängslad och dömd och fördes bort. Men vem ägnade hans öde en tanke? Han blev utestängd från det levandes land, straffad för sitt folks brott. Han fick sin grav bland de gudlösa.
fick vila bland ogärningsmän, fast han aldrig hade gjort något orätt, aldrig tagit en lögn i sin mun. Men Herren tog sig an den han sargat, botade den som gjort sig till ett skuldoffer. Han ska få ättlingar och ett långt liv, och Herrens vilja ska förverkligas genom honom. När hans elände är över ska han se ljuset och bli mättad av insikt. Mina tjänare, den rättfärdige, ger rättfärdighet åt många och bär deras skuld. Jag ska ge honom hans andel bland de stora, låta honom dela byte med de mäktiga, för att han var beredd att dö och blev räknad som syndare när han bar de många skuld och bad för syndarna. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Psalm 140. Kristus själv dog ju för era synder en gång för alla. Rättfärdig dog han för er orättfärdiga, för att leda er till Gud. Hans kropp dödades, men han gjordes levande i anden. Och så kunde han stiga ner och predika för andarna i deras fängelse. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Psalmen 45. Jesus förlade. Aldrig har någon
Matteus. På vägen ut träffade soldaterna på en man från Kyrene vid namn Simon, och honom tvingade de att bära Jesu kors. När de kom till ett ställe som kallas Golgata, vilket betyder skallen, gav de honom vin att dricka blandat med galla. Han smakade på det men ville inte dricka. När de hade korsfäst honom delade de upp hans kläder genom att kasta lott om dem, och sedan slog de sig ner där och vaktade honom. Ovanför hans huvud hade de satt upp anklagelsen mot honom som löd: "Detta är Jesus, judarnas konung." Samtidigt med honom korsfästes två rövare, den ene till höger och den andra till vänster om honom. De som gick förbi smädade honom och skakade på huvudet och sade: "Du som river ner templet och bygger upp det igen på 3 dagar, hjälp dig själv nu, om du nu är Guds son, och stig ner från korset." Överste prästerna, de skriftlärda och de äldste gjorde också narr av honom och sade: "Andra har han hjälpt, sig själv kan han inte hjälpa. Han är Israels kung, nu får han stiga ner från korset, så ska vi tro på honom. Han har satt sin lit till Gud, nu får Gud rädda honom, om han bryr sig om honom. Han har ju sagt att han är Guds son." På samma sätt blev han skymfad av rövarna som var korsfästa tillsammans med honom. Vid 6:e timmen föll ett mörker över hela jorden, och det varade till 9:e timmen. Vid 9:e timmen ropade Jesus med hög röst: "Eli, Eli, lema sabachthani", vilket betyder: min Gud, varför har du övergivit mig?" Några som stod där hörde det och sade: "Han ropar på Elia." En av dem sprang genast bort, tog en svamp, fyllde den med surt vin, satte den på en käpp för att ge honom att dricka. Då sade de andra: "Låt oss se om Elia kommer och hjälper honom." Men Jesus ropade än en gång med hög röst och gav upp andan. Då brast förhänget i templet i 2 delar, uppifrån och ända ner. Jorden skakade och klipporna rämnade och gravarna öppnade sig. Många kroppar av avlidna heliga uppväcktes, och efter hans uppståndelse lämnade de sina gravar och gick in i den heliga staden och kunde ses av många. När officeren och de som bevakade Jesus tillsammans med honom såg jordbävningen och det andra som hände, greps de av stark fruktan och sade: "Den mannen måste ha varit Guds son." Där var också många kvinnor som stod länge bort och såg på. De hade följt med Jesus från Galileen för att tjäna honom, och bland dem var Maria från Magdala och Maria som var Jakobs och Josefs mor och modern till Zebedaios söner. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Det är med minst sagt blandade känslor som vi går in under långfredagen. För det ser inte ut som det finns något evangelium. Det är bara sorg. Det ser ut som döden faktiskt har vunnit.
Och för många så är det här en glädjens dag. Äntligen blev vi av med den man som så fullständigt skruvat av huvudet på så många människor. Skriftlärare och fariseer. Människorna som skrek, korsfäst honom. Men trons ögon ser någonting annat. Trons ögon ser hoppet. Hoppet som bygger på att Gud har makten att gripa in och ställa saker till rätt. Han är nu åtalad och dömd för ett brott som han inte har begått. Herren lät allas vår missgärning drabba honom. Samma människor som stod där för en vecka sedan och vinkade med palmladen och ropade, Hosianna, Herre kom och fräls oss, har nu istället ropat, korsfäst honom och korsfäst honom. Korsfäst honom. Och vad sa Jesus då? Liket får som är tyst inför den som klipper det. Ja, han öppnade inte sin mun. Han hade kommit frivilligt. Han övergav den härligheten han hade hemma hos sin far. Gud har givit honom ett uppdrag. Gud har kallat honom att födas som människa, dela våra villkor av ren gudomlig kärlek till oss människor hade han kommit. Och vad gjorde vi? Det var vår förvrängda världsbild, självbild. Vår sjukdom, vårt förvridna sinnelag han bar. Det är våra begränsningar, det är våra tillkortakommanden som driver honom upp på korsets stam. Vad var det då för anklagelse mot den här mannen? Vi har funnit att den här mannen förleder vårt folk. Och han säger att vi ska inte betala skatt till kejsaren. Pilatus sa, jag kan inte finna något brottsligt hos den här mannen. Ja, men han hetsar upp folket. Så mycket lögner. Så mycket villfarelser. Och ändå finns det ingenting att göra. Det där blir vi ibland påminna om. När drevet går i byn. När drevet mot enskilda människor går på internet eller när drevet går på Facebook så finns det ingenting att göra. Sanningen rår liksom inte på mobben. Sanningen når inte på det här drevet. Så nu går vägen oundvikligen mot den död som översteprästerna och folket så gärna ville. Den död som ser slutgiltig ut, men som vi behöver och bara trons ögon kan se. När människorna ser honom komma släpande på tvärbjälken så gråter det. Närmar sig sakta men säkert Golgata kulle. De tvingar ner honom på korset som det är förberett. De sliter av honom törnekronan som hånat honom från sent på kvällen innan. Släggslagen ekar. Där hänger han nu på korset. Mitt emellan två förbrytare. Han betraktas själv som en förbrytare.
Och så hör man i bakgrunden: hjälp dig själv nu om du kan! För en skinnpåse med silverpenningar blev han överlämnad. Nu hänger han på korset och försöker dra efter andan. Smärtan är outhärdlig. Plötsligt sänker sig ett mörker över Golgata. Fader, i dina händer överlämnar jag nu min ande. Och han ger upp andan. Det är fullbordat. Han blev plågad fastän han ödmjukade sig och inte öppnade sin mun. Det var våra sjukdomar han bar. Våra smärtor, dem lade han på sig. Fast han var son, lärde han sig lyda genom att lida. Vi ber sjungande litanian. Evige allsmäktige Gud, förbarma dig över oss. Herre, hör vår bön. Herre, hör vår bön. Herre Gud, Fader i himmelen, Herre Guds son, världens frälsare, Herre Gud, du helige Ande, förbarma dig över oss. Hör oss nådig. Hjälp oss, milde Herre Gud. Hör alla synder, för lögn och vidskepelse, för allt ont, för djävulens grymhet och list, för pest och hungersnöd, för krig och världsbrand, för ondskans makter i himlarymderna, för uppror och splittring, för eld och våda, för ondbråd och död, för den eviga döden. Bevara oss, milde Herre Gud, genom din heliga födelse, genom ditt kors och din död, genom din heliga uppståndelse och himmelsfärd, i frestelse och fall, i välgång och lycka, i dödens stund, på den yttersta domen. Hjälp oss, milde Herre Gud, i arma syndare be. Att du leder och bevarar din heliga kristna kyrka. Att du sänder trogna arbetare vid din skörd. Att du med ordet giver din ande och kraft. Att du gör ditt namn känt i hela världen. Att du enar alla trogna, så att det blir en jord och en herde. Hör oss, milde Herre Gud, att du förunnar alla folk fred och endräkt. Att du skyddar och bevarar vårt fosterland. Att du välsignar våra hem. Att du för de unga på dina vägar. För oss, milde Herre Gud. Att du tröstar alla bedrövade och svårmodiga.
du undsätter alla dem som är i nöd och fara. Att du vederkvicker och hjälper alla sjuka. Att du välsignar allt gott verk. Att du förbarmar dig över alla människor. Att du nådigt hör vår bön. Hör oss till det här med Gud. Herre allsmäktige Gud, du som hör de botfärdiga suckar och tröstar bedrövade hjärtan. Hör den bön som i vår nöd bär fram och hjälp oss så att allt det onda som djävulen, världen och vi själva tillfogar oss genom din andes kraft blir till intet gjort. Så vill vi frälsta från allt ont i din församling alltid tacka och lova dig. Genom Jesus Kristus vår Herre. Amen. I den heliga ande och med alla dina trogna ber vi den bön som din son själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen. Guds rena kan mig skilja från Guds kärlek.